Finland. Ja, Bengt Olsson, för första gången på 11 år äntligen en seger mot Finland i VM eller OS. Ja, det var helt underbart. Det var ju en, det var en match idag, allt eller intet. Och framförallt så besegrade vi värsta motståndare i turneringen idag. Det var rädslan för att förlora. Så det här tror jag ger råg i ryggen i fortsättningen. Även om vi inte ska ropa här igen för att vi inte klarar för slutspel, det fordras nog en poäng till. Bengt, det verkar lite som om hela laget har fungerat som en riktig lagmaskin idag. Man ser att det är mycket hockeygrabbarna. Ja, verkligen. Och vi hade några riktiga toppar. Jag tycker att Pekka Lindmark var ju mycket duktig i målet. Men jag måste också säga att jag är mycket nöjd med våran gula kedja. Det är storsången själv då. Södergren och Bergqvist och Rundqvist. Som spelade halvskada men gjorde ett fantastiskt bra jobb och tog bort deras första femma. Och i och med att de inte fick göra någonting, då grejade vi det här. Och tänk vad gamle Salming blev lycklig när han fick göra ett mål. Ja, det var helt underbart. Det är så roligt för Salming är en sån toppkille och så omtyckt i laget. Ett mål och en utvisning också. Han klarade med mycket då, Björn. Eller Börje? Ja, det gjorde han. Men som du sa förut, det var lagets seger helt och hållet. Men vi ska inte dra så stora växlar ändå på det, för att Finland, de har haft en svart säsong i år. Och bara vunnit en landskamp, och det är inte mycket. Men vi vet ju också, när de möter oss, då är det någonting helt annat. Det har pratats mycket om att Tre Kronor skulle ha snudd på Globen för oss, att ni skulle vara nervösa, men det såg vi inte ikväll. Nej, det är den här prestationsångesten som vi försöker dämpa hela tiden, men grabbarna känner trycket utifrån och vi har sagt att strunta i de här utanför nu, journalister, massmedia, tv, släkt och vänner och allt. Utan vi spelar för laget oss själva. Tommy Sandlin sa att han inte märkt hur publiken ikväll. Kände du att ni hade riktigt stöd för första gången kanske i turneringen? Ja, jag tycker att det är lite halvdåligt här, måste jag säga. Därför att det finns ingen som leder den här jäklack. Ingen som går runt och äger upp publiken. Det är halvdött. Och det tycker jag man ska kunna göra mycket mer åt. Nu har du chansen, Bengt. Säg det till allihopa som eventuellt ska gå hit nu. Ja, men jag tycker att det ska finnas en organisation som sköter om det när vi är på hemmaplan. Och inte att publiken själva ska sköta det. Varenda elitseriearena har sådana organisationer. Det ska vara så här också om vi ska få någon hjälp från publiken. Bengt, får jag bara fråga dig. Vad sa ni till varandra efter den här Västtysklands matchen? Ni såg ju naturligtvis helt naturligt lite ledsna ut efter den. Ja, men vi har sagt att hockey det står på in eller står på ut. Och vi såg det på det viset. Vi fick en poäng med och det är bättre än ingen. Men det är ju tyvärr så att har inte det där sista målet kommit 37 sekunder för slutet, då har vi varit klara för slutspel nu. Och klar för intervju, Börje Salming. Välkommen hit och grattis. Tack. Du är lite gladare idag än igår. Ja, det är klart. Vi såg ju finnarna, det var länge sedan. Och mål gjorde du? Ja, det var bara timmål. Men det var skönt. Det var kom ju lägligt. Det var viktigt mål, tror jag. Det var ju inget jätteslagskott precis. Nej. Jag skjuter inte så mycket nu mer, alltså. Men det var skönt. Vill du se målet? Ja då. Vill du se målet? Ja då. Ja, det ska komma här. Det där fruktansvärda skottet, men ja, det var ju viktigt. Här har du. Ja. Kommit lite i ett läge. Ja. Kommer. Jag tror inte han såg skottet med det. Man nog något skym, ja. Ja, man skymt. Men då ska man ju skjuta. Ja, visst. Vet du när du senast gjorde ett VM-mål för Tre Kronor? Ja, det vet du förstås. Det var ju senaste VM. 73. Ja. Vi har visat det förut. Jaha. Det kom på Finland det också. Ja, så var det sista målet. Ja, ja. Ja, senaste. I ett VM-sammanhang. Ja. 2-1 mål, ni vann med 3-2 då. Ja, det var skönt. Det är inte så många du har gjort i landslaget. Det är inte många. Det var det VM 73. Ja, just det. Då gjorde jag väl 2, va? Tror jag. 2-3. Och så nått i Canada Cup sedan. Ja, man hade ju det. Du tycks bara bli bättre och bättre. Tycker vi. Vad tycker du? Nej, men det känns väl bättre också på isen också. För att det tar ett tag innan man blir van med spelet, svenska spelet. Utan nu känns det mycket lättare. Jag tror vi var lite nervös i början första matchen här. Men nu tror jag lättare lite grann. Speciellt den här matchen. Ja, det var ett annat svenskt spel i den här matchen. Ja, jag tror det. Det är svårt att föra spelen mot Polen och Västtyskland. Man måste vinna. Och idag så var det ju så mycket som gällde och när det blir tuffare spel tror jag vi spelar bättre också. Hade ni laddat på något speciellt sätt inför den här matchen jämfört med de tidigare? Nej, det tror jag inte, utan vi såg lite grann utav matchen de spelade mot ryssarna lite grann idag vid tiden. Det var väl det enda. Annars var det samma sak.
Tack för att du kom, Börje. Lycka till i fortsättningen nu. Och blir du, som Agnes sa, bättre och bättre, så blir det väldigt bra när du blir 40. Ja. Får jag bara fråga dig en sak, Börje? Du pratar ofta på banan med dina medspelare och du åkte fram en gång till Sandlin och sa någonting. Man sitter där, vad säger du för någonting? Nej, det sa till Sandlin. Det var domaren som sa att vi måste ha snabbare byten. Det var det med att sa till Tommy. Och men annars så... Vid tekningar och sådär åker du fram och säger... Man försöker påminna vad vi ska göra var under tekningen så vi inte gör något fel. Du styr och ställer lite grann där. Det har alltid gjort. Tack ska du ha, Börje. Lycka till i fortsättningen. Börje Sandling, den levande legenden, ja. Jaha, 6-3, Timo Lahtinen. Vad var det du sa innan? Du sa att hjärtat var... På den sidan var Finland. Och den här sidan var Sverige. Så jag tycker att man vill se nu för tiden bra ishockey. Och det tyckte jag, Sverige spelade underbart ishockey. Stundstals i alla fall. Finland var besvikelse. Mycket stor. Räddade ansiktet lite grann i tredje perioden. De här tre fina målen. Otroligt fina målen. Mm. Och det räddade Finlands ansikte lite grann. Men jag, vad händer i Finland nu? Blir det rest och rätta till i spalterna? Fyra förluster. Jo, naturligtvis. Det blir alltid stora rubriker efter sånt här. Och speciellt när man fick förra året OS-silver och förväntningar naturligtvis är mycket stora. Titta vem som kommer här. En gammal bekant till dig. 85 Södertälje. Då var han med och vann SM-guld. Då var han med och slå Finland. Ja, det var skönt idag. Idag kände vi igen dig. Ja, det gjorde jag. Jag var väldigt laddad inför matchen. Det var ju som en ödesmatch. Vi var tvungna att vinna. Det var skönt att vi lyckades göra det. Vi tar dem av det här. Mm. Men jag tycker synd om teamen. Han är finländare. Men jag tror han höll lite på oss i alla fall. Högra sidan. Varför kom det nu för dig, Anders? Skotten, till exempel. Ja, det var väl att... inställningen till den här matchen har varit mycket bättre än de andra, till jag känner, för hela laget. Och just som jag själv, det är att jag fick det där första skottet jag målade. Det brukar lossna med ett mål och det är mycket för självförtroendet. Det kändes mycket bättre direkt. Det var ett annat svenskt spel, konstaterade vi med Salming här förut. Du håller med naturligtvis. Ja, det gör jag givetvis när vi får en ledning och slipper jaga hela tiden. Och vi kan spela våra defensiva och spela som kontra. När kände du det då? Ja, när det var 4-5-0 där så trodde jag nog att vi skulle vinna. Ja. Men när de fick 6-3 där, då var det match direkt där då. Men det var så lite tid kvar så. För det har ju varit så att ni har känt er nervösa under matcherna i den här turneringen. Det är flera spelare som har sagt det. Hör du till dem? Ja, jag var nervös mot USA i alla fall. Den stod 0-1 där och vi var tvungna att göra mål. Och då, det är jobbigt alltså. Vi har stor press på oss att vinna de matcherna innan vi går till slutspel. Är detta Globenfrossan, Anders? Den här nervositeten? Jag menar, du och Salming och alla andra är så rutinerade. Vad är det för nervositet? Är det förväntningarna? Kraven? Ja, det kan man väl säga att det är, för att sån här turnering har man väl inte varit med om. Jag var med i Göteborg, VM Göteborg. Det var en helt annan sak, tycker jag, den här Globen. Det är så uppförstorat med allting med press. Och det är hundratals journalister varenda dag som kommer intervjua. Det skrivs i tidningar om hur dålig vi är och hur negativt allt är. Fast vi vinner matcherna, då känns det jobbigt. Jag tycker, vad mer kan vi göra? Jag vet att Timo sa det innan också. Jag menar, vinner vi matcherna, då är vi nöjda grabbarna i alla fall. För att hur än spelet är, om man vinner, då ska man vara nöjd. Mm. Det tycker jag i alla fall. Så får man skriva hur passningen inte stämmer vad som helst. Vinner man bara matcherna där smånen. Nu ser det bra ut framåt. Ja, det gör det. Och det är inte klart än, tror jag. Så att, kanske behövs någon pinne till det. Ja, men vi har ju saken i egna händer så att vi ska väl fatta oss med grejer. Tack Anders, tack Agnel, tack Timo. Och lycka till i fortsättning. Vi ska sammanfatta denna fjärde speldag i VM ishockey. Dagens resultat ser ut så här. Sovjet-Polen 12-1. Västtyskland-Kanada 2-8. Både Sovjet och Kanada är obesegrade och har maximala 8 poäng. USA, Tjeckoslovakien 4-5. Finland, Sverige 3-6. Vi har alltså fyra lag som är obesegrade. Tjeckien och Sverige som har tappat poäng mot Västtyskland. Tabellen har fått ett verkligt speciellt utseende. Men Västtyskland har alltså alltjämt en teoretisk chans. De har Finland, USA och Polen kvar att möta. Imorgon är det vilodag i VM. Fortsättning på fredag. Polen möter Finland. Västtyskland spelar då mot USA. Sedan i TV2 klockan 16. Sovjet mot Tjeckoslovakien. Och på kvällen Sverige mot Kanada med början 19.30 i kanal 1. Kanada som har imponerat väldigt så här långt. Det är allt.
ikväll från Globen från vår VM-studio. Vet ni vad? Jo, det är fotboll i grannkanalen. Milan och Madrid går inte lägre. Fortsätt att titta. Och ha en trevlig fortsatt onsdagskväll. Hej då. Vi slutar med Salmings mål. Det första VM-målet på 16 år för början.